hållbart pensionssparande, vad är grejen med det? Säg att den här handeln är att spara till pension på ett vanligt sätt. Medan den här, som är lite renare, det är att spara hållbart. Okej. Här investeras pengar i alla slags företag. Också sådana som släpper ut en massa koldioxid. Medan här hos SPP investeras pengar i företag som är sparsamma med sina och världens resurser. Wow, vad bra! Ja, det är det det är. För mig och för planeten. Hälften av pengarna på världens börser är pensionspengar. Hur du sparar spelar roll. Välj ett hållbart pensionssparande på spp.se.